Nummer 4. Hayley Jonsson Blomqvist, född den 25 juni 2007. Det är vi alla. 90,9%. När jag i augusti 2020 fick klasslistan över 7E så hittade jag två konstiga namn på den listan. Fast bara ett av dem kunde jag komma ihåg innan skolstarten. Och det var bokstaverat som H-A-U-L-I-E. Och jag fattade först inte hur fan man uttalade det namnet. Men det mer mystiska var vilket kön som passar in i själva namnet. Men när jag kom till skolan så fick jag höra att det var en tjej som hette så. Och att man uttalade det som man gör på engelska, Hayley. Men en annan sak var att när jag gick i sexan så bodde Andrea längst ifrån skolan jämfört med de andra i min klass. Hon bodde utanför Göteborgs kommun, men när jag såg din adress så bodde du utanför Västra Götalands län, nästan 10 gånger längre ifrån skolan jämfört med Andrea. Men till främlingar så måste jag säga, Hayley bor inte där alltid, utan hennes föräldrar är skilda. Och en av dem bor tillräckligt nära. Det har hon sagt. Men om jag snackar till dig Hayley igen, så kan jag säga att på grund av det så tyckte jag att du hade ett obegripligt face. Men var inte ledsen. Tiden med dig har gått så mycket, så allt konstigt med dig är nu helt borta. Och en annan gång i oktober så frågade jag Hugo som satt nära mig, gillar du Hayley? Hugo svarade, ugh. Ja, jag tycker hon är skitsnygg i alla fall, svarade jag tillbaka. Och definitivt var du inte så pratsam just då. Men när jag liksom lyssnade på Every End av Dimmer Info 7 och diggade till den, så märkte jag att du diggade också. Och senare i slutet av oktober eller något så fick jag din snap. Och det var då jag insåg att du, precis som Alma Sjöblom, också var en hästtjej. Och definitivt hade jag sett massor på dina snap stories eller våra snaps vi skickar till varandra att du var liksom attraherad av husdjur. Och jag tyckte att det här är för mycket. Jag har inte ett enda husdjur. Inte ens idag. Aldrig någonsin har jag haft det. Och jag vill helst inte ha det heller, bara för att jag kommer bli störd. Men sedan i slutet av november så blev du sjuk och kom inte ens tillbaka för den första veckan utanför sjuornas distanstermin, alltså vårterminen. Och innan dess hade jag skapat min bästa kompislista. Och då kände jag det inte så bra, så 7E var på plats 10. Men jag märkte på mig att jag hade stirrat för mycket på dig under tiden du var på skolan. Så jag bestämde mig för att lägga dig som 10 av 10. Men det var lite besvärligt i början. När jag startade min bästa kompislista slår jag först till alla från 6B, men sedan även 7E. Men när jag skulle fortsätta med den så kunde jag inte först, för jag tvekade verkligen om Hayleys rating för mig. Då var de som var 10 av 10 från 6B de enda 10 av 10. Men jag funderade om jag skulle byta plats på dig och Viola, som då var på femte plats i 7E. Jag menar, om du skulle bli 10 av 10 om jag inte gjorde det, så skulle även Gabriel, Anton, Aaron och Arthur bli 10 av 10. Men jag tyckte inte det skulle passa, så jag bytte då plats på er två, alltså du Hayley och Viola. Men i alla fall, efter det funderade jag om jag verkligen kunde lägga dig som en 10. För då var de 4 högre än dig, Matilda, Hugo, Albin och Noah. Noah och Albin var några av de som gick i 6B och var 10 av 10. Så det funkade att de var högre än dig. Men sedan funderade jag med Matilda och Hugo och det funkade också. Men hur Albin, Hugo och Matilda blev 10 av 10 kommer i framtiden. Men i alla fall, när jag såg dig i skolan igen så tänkte jag, Hayley, du är verkligen en jag älskar. Så det är anledningen varför du är 10 av 10 för mig.